välkomna tillbaka igen sist. Prata med er två. Men idag har vi här. Det är min lösna maskin i år. Jag har inte sagt riktigt vad det är än, så ni kommer att se snart. Den kommer idag med lastbilen, så jag är sjukt stokad och monterar ihop den och börjar pilla på den. Men alla grejer inte kommit, så den här videon kommer bara bli montering på skoten. Så kommer det komma mer filmer sen med tillbehören och det. Så egentligen så är det inte så mycket mer att vänta på, utan vi tar i vår plasten. En lång maskin i alla fall. Se vad som kommer fram här. Du kan se det här. Det betyder turbo. Det är en Summit Turbo 154. Helt svart. Jag tyckte den var sjukt snygg. Helt svart. Då kan man mixa på lite själv med dekalkit med färgen och det. Jag tycker den ser helt brutal ut, den är helt svart. Alltid tyckt att svarta skotrar är nice. Så vi börjar egentligen då sätta på bakvågen, skidorna, framdämparna. Då kör vi ut över det. Hej och välkommen till Andreas Tinderskola. Nu ska vi lära oss hur man raggar på Tinder. Det är en av de största problemen med den här skotan som jag kan se i dagstid just nu. Det är att det är jävligt mycket längre bak, men det är att du inte kan ta någon på dejten här. Ja, det är bara salen. Det går att styra på lite grann längre fram. Ska jag säga att André är på besök här i Östersund och från Umeå. Så han har ju nollställt Tinder, så det är lite... Han har lite att göra. Han har hela helgen på sig. Ja, jag åker hem på torsdag så att... Det kanske blir kvar i helgen nu, kanske. Ja, om du hittar någon. Får vi låna hus och vagn med en? Nej, fan, jag har sett en... Mycket att göra med en plan. Det var så här mycket. Det var en jävla BMW vi ska igång också. Ska vi gärna släppa till avsnitt, så gå in på Roders på YouTube, där finns det. Ja, länkar fan. Det verkar kolla, det är roligt. Vi har inte så jävla bra kameragrejer än, men det är totalt. Man blir inte kung på en dag eller vad man säger. Must retail one of those more than you can afford to have. Ferrari. När de kommer så här i kartong så trycker de ihop fjädring i boken. Så det sitter som krokar som håller ihop den. Så det man gör är att man sätter i bakbågen och så sätter man en träkloss under och så trycker man till och ploppar det där ut av sig själv. Om man är riktigt jävla hardcore, då kör man liksom bara högt växeln, allt som går, och sen bara... Eller vad är under då? Under skjutan. Ja. Kanske... Det är nu det är det certifying när vi tar nästa ändå. Eller? Flyg Daniel iväg. Ja, då kör vi. Så. Så. Den på sidan, det är... Short and long. Det är bara att justera bara på datorn. Jaha. Är det rätt? Ja. Men det här kommer inte bli världsrekord, den tar sig. Men jag kan prova, vi sa det. Nu kör vi. Vänta, är det rätt? Ja, nu.
Jag slantar. A few moments later. Perfect. Det var kåpa. De har tränat idag också, det är inte dumt. Ska vi se vad som finns här under då. Det kan vara intressant. Ljuddämpare, men om vi får det där inne. Ja, det är snigen. Här har vi den. Det är färdigmonterad. Jag och André och Oskar har på lite tag. Det är lite grejer, men de ska filmas tar lite längre tid. Alltså som är Turbo 850 2020. Helt svart, såklart. Så nu har jag fallit monterat. Men nästa vecka kommer det med grejer. Vi ska byta en hel del, så det kommer bli kul. Ska jag filma det också. Så det kommer komma, jag tror, två avsnitt till på den här. Så det får nog hålla utkik efter. Egentligen. Vad säger du, André? Ja, vi håller på med ljussättningen här. Så det är... Ja, filma Andreas ljussättning. Det är viktigt att Victor har ljussättning. Det är 20% filmning och 80% ljussättning. Det är det som gör allting. Mm. Men det är en sak till jag kan nämna, och det är ju tusen tack till Octan Sverige som ställer upp och stöttar mig. Utan dem så hade det inte varit möjligt. Så in och kolla vad de håller på med. De gör sjukt mycket roliga saker. Så syns vi i nästa video. Ha det gött! All I really needed was a friend like you.